Den här gulålen är ungefär 12 år. Än så länge har vi vuxna ålar kvar i våra svenska vatten. Men många av dem är implanterade eftersom ynglen, de små glasålarna, nästan helt försvunnit. Läget för ålen är väldigt, väldigt dystert och den är ju nu rödlistad även internationellt, så att läget är riktigt illa. De ålar vi har tittat på nu, det är ju gulålar, alltså de ålar som växer och lever och växer under många, många år. Och sen så småningom när de har blivit tillräckligt stora och feta så vandrar de tillbaka till Sargassohavet för lek. Och då kallas de för blankål. Och när de kommer fram till Sargassohavet så leker de på några hundra meters djup. Och rommen kläcks och ynglen driver med golfströmmen i princip över Atlanten. Och när de kommer fram kallas de för glasål. Och de här små glasålarna, antingen så stannar de på kusten eller vandrar in i Östersjön eller vandrar upp i något sötvatten, i, till exempel på västkusten. Nu har 99% av de små glasålarna försvunnit på mindre än 30 år. Ännu vet man inte vad som orsakat den kraftiga minskningen. Det kan vara överfiske, vandringshinder, sjukdomar, klimatförändringar, ändrade havsströmmar eller miljögifter. Och i vattenkraftverken hackas 60% av blankålarna sönder i turbinerna. Sannolikt är det en kombination av flera eller alla dessa faktorer. De viktigaste åtgärderna som vi gör i Sverige och som Fiskeriverket jobbar för, det är ju dels restriktioner i fisket. Och sen är det att få till det med att minska dödligheten i vattenkraftverk. Och sen är det också att sätta ut ålyngel som vi tar ifrån länder, i det här fallet England, där det fortfarande finns åtminstone lokala överskott. Samtidigt som vi i Sverige försöker rädda de ålar vi har, pågår forskningen kring utsättningen av ålar. Forskare vid Uppsala universitet har undersökt om ålen tillhör samma population och därmed kan flyttas mellan olika platser i Europa utan risk för genetiska problem. I ett första steg så har vi jämfört vuxna ålar från norra och södra Europa med hjälp av så kallade genetiska markörer då alltså. Vi väljer ut punkter i genomet där vi gör jämförelser och ser om de är lika eller olika. Och då har vi jämfört ålar från Öresund och ålar från italienska ostkusten, Adriatiska havet. Och när vi gör den här jämförelsen med ett än så länge inte allt för stort antal såna här genmarkörer, så hittar vi absolut ingen som helst skillnad mellan ålarna från Öresund och Italien. Det går alltså att flytta och sätta ut ålar utan risk för att olika populationer blandas samman. Forskarna fortsätter nu med att märka upp ålar för att se hur många och vilka som lyckas föröka sig i Sargassohavet. Vad är det för mekanismer som ligger till grund för att ålen håller på att minska så dramatiskt? Är det till exempel brist på lekfisk eller att det är väldigt få individer som överhuvudtaget når fram och reproducerar sig? Det skulle vi kunna få ett svar på kanske om vi har tur. Det är en fisk där. EU-kommissionen har nu tagit fram en ålförordning som styr hur de europeiska länderna ska handla. Varje land måste ha en egen plan för hur de ska bevara ålen. Det stora problemet idag, det är dels att EU-kommissionen ska hinna bedöma de olika planer som medlemsstaterna har ställt samman. Och sen att medlemsstaterna verkligen följer planerna. För alla har gjort på sitt sätt, men om man följer planerna och allting fungerar och vi gör det tillsammans, så kommer vi nog att kunna rädda ålen.